Inslaget presenteras av Willys Sportfiske och LDL Media. Det vi gör nu, det är Friluftsfrämjande som har nybörjarkurs för i kajak. Så det är folk som oftast inte har suttit i kajak överhuvudtaget tidigare som får lära sig lite grann kamraträddning, kliva i, kliva ur, tippa och ta sig upp igen i kajaken på ett säkert sätt. Vi är 13 stycken medlemmar i Friluftsfrämjande som i princip inte har paddlat någonting tidigare som går den här kursen. Och jag är en av ledarna. Vi är 4-5 ledare som varierar lite grann. Själv har jag paddlat ungefär 9-10 år. Jag gick själv en sån här nybörjarkurs för 9 eller 10 år sedan. Och sen har jag varit ledare på de här varje år sedan dess. De andra har gått, någon kanske har varit med 2 år ungefär att paddla kajak. Och så lite olika nivåer då. Ja, dels så är det ju lite grann hur man paddlar. Alltså tekniker kring att paddla och man kan flytta kajaken i sidled och lite så här balans och man lutar kajaken och sådär. Och sen så är det ju väldigt mycket just där att vi ska ramla ur kajaken och ta oss upp på olika sätt. Och dels så kan man göra det, eller det vanligaste är väl kanske just att man gör det med en kompis som hjälper en. Men idag har vi också fått demonstrerat hur man tar sig upp helt själv då, utan att lämna kajaken. Men det känns som en ganska stor överkurs i nuläget. Vilket är svårast? Av det som jag har provat nu, då är det så att man ligger under kajaken och ligger kvar. Och så ska man ta sig upp med hjälp av en annan som lägger sin paddel ovanpå kajaken. Och det var helt omöjligt, har jag inte lyckats med än. Nej, det var svårt. Vad tycker du om kursen så här långt? Jag tycker att den är rolig, men framförallt så är den väldigt nyttig. Och det känns som att nu när jag ger mig ut med kajak så känns det mycket bättre. För nu vet jag ju faktiskt hur jag kan rädda mig själv och rädda andra. Och jag känner mig ganska säker, för jag vet ändå att jag har rätt så bra balans i kajaken. För nu har vi fått träna på det också. Så här, för det är inte så himla lätt att välta egentligen. Utan även det kräver liksom lite träning. Vilka är de vanligaste momenten att göra fel på? När man paddlar riktigt utomhus, det vanligaste momentet då, det är att man tippar när man ska kliva ur kajaken. För då kan man ha lite sockerdricka i benen när man är trött och lite övermodig, ska upp på bryggan och sen viker sig benen lite och så tippar man. De övningar jag visade idag, det var olika varianter av kamraträddning. Först var att jag tippar ur, kliver ur kajaken när han ligger i vattnet. Tar med hjälp av en kamrat, klättrar upp i min egen kajak som han håller i min kajak under tiden. Några varianter på det. Sen gjorde vi en annan övning där jag ska sitta kvar i kajaken. Och då tippar jag runt, påkallar uppmärksamhet genom att dunka hårt i skrovet. Söker med händerna så att jag får, för det är upp och ner, jag sitter kvar alltså under vattnet upp och ner i kajaken. Min kamrat som ska rädda mig kör fram med sin för. Jag känner fören komma och sen tar jag tag i fören och tar mig upp till sittande läge igen, rätt vänd. Jo, men Friluftsfrämjandet har ett kanot, eller kajakhus kan man väl kalla det för, på Björnön. Så att det är så himla häftigt att bara kunna lyfta ut kajakerna i Mälaren. Och sen är vi iväg. Så under sommaren och hösten sen så kommer det vara så här turer som kanske är på en torsdagkväll. Så man bara åker dit efter jobbet och sen paddlar till solnedgången. Så det tycker jag är superhäftigt, just att bo i Västerås och ha så nära till Mälaren och kunna bege sig ut med kajaken bara så där på en kväll. Nästa söndag då har vi en riktig tur på Mälaren. Då är vi ute en 5-6 timmar och paddlar skarpt i riktigt vatten. Då ska vi nog inte köra någon så här kamraträddning om inte vädret blir jättefint, utan då ska vi lära oss hur man paddlar lite effektivt och hur man håller kursen. Vi ska fika, äta god lunch och lite mysigt, hoppas jag. Fint väder har beställt. Inslaget presenteras av Willys Sportfiske och LDL Media.